Skulle visa upp den här fina kastningen och nu är Jarmsdotter under en väldig press. Kan hon svara? Ja, det kunde hon. Jajamän. Ja, det var inte många sekunder som Sofie Flink fick vara i ledningen i femte omgången i varje fall. Därför att nu så fick hon på ett riktigt fint kast här som var en ökning med flera meter till 57 och 27 för Astis Hja lms Annerud.